Hej och välkomna till Nordiska museets programserie Träffa experten. Jag heter Marie Steinrud och jag jobbar som forskningsarkivarie på Nordiska museets arkiv. Och det är ju inte där vi är just nu, utan nu befinner vi oss faktiskt i museets gamla bibliotek. Men det passar extra bra med tanke på dagens tema. Jag tänkte att jag skulle visa någonting alldeles särskilt för er idag som har intresserat mig väldigt länge. Och det är faktiskt... Vi får liksom kasta oss tillbaka till 1936 i en grisblink här. Och det är faktiskt den här lilla tidningsartikeln. Då hade nämligen Nordiska museet fått in en tingest som vi ser här på bild. Man hade faktiskt ingen aning om vad det kunde vara för någonting. Så att man vände sig i tidningsartiklar, eller små tidningsnotiser snarare, till allmänheten med frågan, vad är det här? Och det dröjde naturligtvis inte särskilt länge innan allmänheten svarade på det här uppropet och inströmmade olika svar som också blev grunden till den här samlingen vi ser här idag. Och var, de här finns ju naturligtvis bevarade i Nordiska museets arkiv idag. Var skulle de annars vara? Och var skulle man annars hitta dem? Och alla svar var helt samstämmiga. Det museet hade fått in var en psykograf. Och vad är då en psykograf? Häng med så ska vi titta närmare. Och innan vi kanske ger oss i kast med den här psykografen så kanske jag ska presentera min kollega. Katarina, konservator, som är den som hanterar föremålen. Ja, och det får ju inte jag göra för det, jag är inte expert på det. Men det är Katarina, så hon är här och hjälper oss idag. Men det vi ser här är alltså den här psykografen och en av alla de svaren som strömmade in till museet var en man som själv hade använt en sån här och han menade att vi låter honom själv berätta. Så här beskriver han psykografen. Det torde ha varit omkring 1870 och jag var då en pojk på 10 år. Mina äldre syskon hade då anordnat en mycket hemlighetsfull seans med några kamrater. Ett stort papper med spridda bokstäver och siffror spändes ut på ett bord och apparaten fästes med en skruv i bordet. Alla närvarande vore mycket stilla och högtidliga. Nu satte alla de invigda sitt ena pekfinger i var och en av de små trätallrikarna och lovade att på intet vis skjuta på och därigenom inverka apparatens rörelser. Den mänskliga magnetismen skulle föra apparaten i olika riktningar. Samtidigt framställde en av de närvarande i högtidlig ton en fråga om framtiden. Och apparaten började till de flestas största förvåning röra sig framåt, bakåt och åt sidorna för att blott för några ögonblick stanna över en bokstav eller en siffra och så vidare. Och den här psykografen existerade ju förstås i en särskild kontext. Vi befinner oss nu i slutet av 1800-talet där just de här spiritistiska rörelserna växte sig så starka. Och det dröjde förstås inte länge innan de här seanserna, alltså de här tillfällena då man kunde få kontakt med den andra sidan, tog liksom särskilda former, eller ganska typiska former med typisk rekvisita. Och där till exempel psykografen var en av dem. Med hjälp av den här apparaten, och det är också ganska typiskt för det här moderna Sverige som liksom håller på att växa fram, att det räckte inte med bara mänsklig kraft, utan man behövde också ha en apparat emellan. Så. Aha, tänker ni. Det här var ju inte så hemlighetsfullt som jag trodde. Det här känner ju vi igen. Det här har ju vi kanske alla ägnat oss åt. Det vandrande glaset, eller anden i glaset, om jag säger det, så kommer ni nog alla nicka lite igenkännande. Och jag tycker att vi kilar vidare och tittar på hur det kunde gå till. Jo, jag tycker vi behåller liksom tiden. Ni får tänka att vi fortfarande är 1936 och jag har det här väldigt, väldigt viktiga föremålet som vi ska använda oss av. Först börjar vi med artikeln, nu har vi glaset. Och den jag tänker vi ska hälsa på, det är inte mindre än en väldigt framstående folkloristisk forskare som heter Louise Hagberg. Hon ägnade stor del av sin tid när hon var anställd här i början på 1900-talet åt att samla in olika
folkminnesuppteckningar, folkminnen. Och hon skrev en rad artiklar och böcker i de här ämnena. Och hon kom ju själv från det här, en sorts borgerlighet i Uppsala och i slutet på 1800-talet. Så just den här spiritistiska rörelsen var inget nytt för henne. Men hon ägnade sig då med stor förtjusning åt det här. Och så jag tänkte att vi skulle kika lite på just hur en sån här tablå för anden i glaset kunde se ut. Och vi känner förstås igen den här tablån när vi också har sett tablån för psykografen. Och som vi ser är det samma upplägg, bokstäver. Och i det här fallet saknas siffrorna då, men vi behöver glaset. Och med hjälp av glaset då så ställer vi en fråga i glaset. Vi placerar det på den här tablån. Och sen ska alla inblandade hålla ett finger. Känner vi igen från psykografen på det här. Och sen så ska glaset då flytta sig och svara. J-A för ja, N-E-J för nej och så vidare. Och en populär åsikt är ju att det är liksom en sorts grupp. Suggestion som gör att glaset flyttar sig. Alltså man hjälps åt att flytta på glaset fast man påstår att man inte gör det. Men det vet vi ju faktiskt egentligen ingenting om. Louise Hagberg ägnade en stor del av sin forskning åt just att forska om döden. Och hon var också väldigt intresserad av det här att få kontakt med den andra sidan, med skuggornas rike. Och en metod som hon var särskilt intresserad av var just automatskrift. Vad är det då det, undrar ni? Jo, det fungerar helt enkelt så enkelt att man placerar sig själv med papper och penna. Nu kan man ju använda dator eller skrivmaskin om man är så modern. Men på Louise tid så var det ju penna och papper. Och då skulle man då låta en ande komma fram till en, ta över ens kropp och ens arm och skriva meddelanden till en. Och det här har vi flera exempel på i Louise Hagbergs arkiv. Så jag tänkte att vi skulle titta närmare på en av dem som hon har kommunicerat med. Vi håller oss kvar i 1936. Och det här är ett väldigt speciellt år för Louise Hagberg. För två av hennes syskon som hon har stått väldigt nära avled med ganska kort mellanrum under våren 36. Och i juni, slutet på juni där vi befinner oss nu, så kan man läsa det här meddelandet. Kära systrar, nu är vi åter tillsammans som vanligt. Förr på jorden och nu även sedan jag i jordisk motto lämnat er. Jag kan tala om för er att snart kommer ni få besök av Lotten. Hon har ännu ej haft krafter nog att sätta sig i förbindelse med er annat än kort ögonblick. Hon längtar så illa att få träffa er och är så glad över allt jag berättar. Lotten var ju så att säga vid sin bortgång andligen inkapslad och hade ej tillräcklig kraft att reda sig vid uppvaknandet. Men jag har varit så glad att kunna hjälpa henne. Nu kan hon mera fritt tillgodogöra sig allt här uppe. Hon är glad och lycklig över att Axel nu tar allt så lugnt. Det var hennes största bekymmer vid övergången att behöva lämna honom. Min käraste, nu säger jag godnatt, er broder Theodor. Och det här var ju förstås Louise sätt att hålla kontakt med sina syskon. Hon hade en stor syskonskara som avled där vid skilda tider i början på 1900-talet. Och Louise själv, hon skrev som jag sa väldigt många böcker och väldigt många artiklar i olika ämnen. Och jag tänkte avsluta faktiskt med ett boktips och kanske till och med ett julklappstips. För det här är hennes monumentala verk, När döden gästar. Och den är ju sån här för etnologer av facket en stapelvara. Men den har kommit i nytryck nu för något år sedan i sån här stor pocket. Det är ett superbra julklappstips till alla. Och inledningen till den här, förordet till den här är skriven av Jonas Engman som är intendent här vid museet. Så det är inte bara en författare som arbetade här utan även en nutida anställd.